Välkomna till den andra delen. Vi började första delen med att göra oss ett litet galleri och vi använde WordPress alldeles inbyggda verktyg för att fixa i ordning det där galleriet. Galleriet i sig, det fungerar. Som vi såg tidigare så får vi upp ett litet bildgalleri. Nackdelen är att det var inte jättevackert och det ska vi råda bord på nu. Vi kommer till Lightbox nämligen. Lightbox då? Ja, till WordPress och till väldigt många andra platser på internet så finns det då såklart paket av funktionalitet som någon har utvecklat i ett land långt, långt borta. Till exempel så är det några gossar som har satt sig ner och skrivit en jättestor samling JavaScript och kallar den samlingen för Lightbox. Lightbox är en plugin som gör att bilder presenteras mycket, mycket snyggare. Varje gång ni är på en sida och ni ser att bilder liksom, som ni trycker på liksom zoomas in och animeras och såna här grejer, då är det Lightbox eller någon variant av Lightbox som fixar det där. Och det som Lightbox används för är helt enkelt det att få bilder att presenteras på ett snyggt sätt. Vi har ju redan fixat i ordning det där med att få bilder på sidan, men vackert vet jag inte riktigt om vi kan kalla det. För att snygga till det så kör vi Lightbox. Så, Lightbox är tillsammans med Fancybox. Fancybox kan också rekommenderas, riktigt läckert det också. Med hjälp av Lightbox eller Fancybox så kan vi då piffa upp en hel del hur bilder presenteras på en till exempel WordPress-blogg. Det fungerar för många andra tillfällen också. Det finns kanske ett tillfälle där Lightbox inte är att rekommendera och det skulle vara om någon knepig användare där ute har stängt av JavaScriptet i webbläsaren, för då lär ju inte Lightbox-effekterna funka något vidare. Det Lightbox gör är att varje gång den ser en bild i HTML-koden så lägger den en Lightbox låda runt den här bilden, så om du inte har JavaScript påslaget så får du helt enkelt inte ut någon förstorad bild, därför att själva bildklicket så att säga, det hanteras av Lightbox som i sin tur är JavaScript, så har du JavaScript avslaget så lär det inte hända så mycket så att säga. Tänkte vi skulle ta och snajsa till galleriet vi har börjat på med hjälp av lite Lightbox-effekter. Vi tar oss till vår sida och loggar in där. Vi går till Plugins och Add New och där letar vi efter Lightbox. Det finns flera stycken olika Lightbox-varianter. Låt oss säga att vi tar Simple Lightbox. Det låter smidigt nog. Vi skulle kunna ha gjort det här pluginet själva såklart och skrivit vår egen JavaScript, men det hade behövts en 26-poängskurs till det där. Så, Simple Lightbox är installerat och aktiverat. Vi kan klicka på Settings för den här Simple Lightbox för att få reda på vad vi kan ändra på. Som ni ser så finns det massvis med olika inställningsmöjligheter som vi har till den här. Och standardalternativet ser väl bra ut, så vi tar och lägger till den här. Går in under Widgets och hittar här vi hittar den inte. Har den inte gjorts widget redo alltså? Nej, vad dum är. Den ska ju inte lägga sig som en widget. Den ska ju helt enkelt bara fånga in bilder som vi har klickat på. Så vi tar och tittar på vårt bildgalleri. Och här har vi våra bilder. Och tanken är att när vi trycker på våran blomma här så ska den här fångas upp av Lightbox. Och allting ska se mycket snyggare ut. Som vi ser där så fick vi då en skön inzoomningseffekt på vår bild.
blev de lite stora här. Det kan vara en liten nackdel när vi använder Lightbox. Men inställningsmöjlighet för det där finns ju såklart om vi går in under settings för den där. Går under settings och media. Här har vi då alla storlekar vad det gäller bilderna och under där så har vi då fått upp alla lightbox-effekter. Här kan vi alltså välja var någonstans som lightbox ska användas och så vidare. Vi kan göra slideshows och vi kan välja hur många sekunder det ska vara mellan tiderna. När jag tänker efter så har vi inte möjligheten i Lightbox att kunna editera den storleken. Så tänk snarare på när ni laddar upp bilden att ni anger maximal storlek på bilderna. När ni laddar upp dem istället, det blir nog lättast. Men så, bildgalleriet blev strålande. Vi kan titta på bilder och vi får upp såna här sköna bläddrare för bilderna och vi får upp en slideshow-knapp här nu. Om vi väntar 6 sekunder så kommer det att laddas nya bilder i den här slideshowen också. Slideshow-funktionaliteten får man med från grunden så att säga. Så där har vi något vi kan bygga vidare på.